Nu ska vi träffa en viktig kugge för Parasportgalan. Vi är här alltså för fjärde året i rad. I år då kanske lite annorlunda mot det här. Det brukar ju vara ett hav av människor, en härlig stämning och god mat. Och jag vet inte om hur drycken är, men det verkar så från scenhåll i varje fall att den också den verkar vara bra. Ja, det verkar så i varje fall. Vi ska välkomna Rickard Forsberg, sponsoransvarig på Scandic. Du är en av huvudparterna för att den här galan verkligen blir av. Varför är Parasportgalan så viktig tycker ni? Ja, men först och främst är vi superglada att det blev en gala. Så att det inte blev som i många andra fall att man har ställt in istället för att ställt om som vi faktiskt gjort med den här galan. Och när det gäller Parasport så har vi har jobbat med tillgänglighet i väldigt många år på Scandic och varit en partner till förbundet i också väldigt många år. Så när vi började prata om att skapa en egen gala så tyckte vi att det var väldigt fantastiskt initiativ och att få en möjlighet att lyfta alla de här hjältarna lite extra så att man inte hamnar bland alla andra i ja, idrottsgalan. Inget ont om den, men Parasportgalan är betydligt mycket varmare och känns så jäkla viktig för oss också. Kul. Du är också här för att dela ut ett pris till årets förebild. Precis. Jag gör som Maria, jag har en liten fusklapp. Ja. Priset tilldelas den person som under det gångna året har varit en förebild både inom och utanför idrottsarenan. De nominerade är... Årets förebild. Fatmir Seremeti, goalball. Fatmir Seremeti är en av goalballvärldens giganter och en förebild såväl på planen som utanför. Hans drivkraft och vilja av stål gör honom inte bara till en komplett lagkapten utan också till en eftertraktad och inspirerande föreläsare. Fastän han tackat nej till vidare spel i landslaget fortsätter han att göra stora avtryck i parasporten. Anna-Karin Ahlqvist, bordtennis. I våras diagnostiserades Anna-Karin Ahlqvist med bröstcancer. Trots motgången hittade hon snabbt tillbaka till formen och kunde senare vinna ett bragdartat EM-guld och säkra en plats till Paralympics. Med sin inställning och beslutsamhet är Anna-Karin en sann förebild för alla idrottare. Nicolina Pernheim, judo. Med hennes enorma driv att ständigt utveckla både sig själv och andra är hon motorn i svensk para-judo. Nicolina är även ambassadör för Sightsavers där hon inspirerar kvinnor med synnedsättning att tro på sin egen förmåga och rättigheter. Och vinnaren är... tjejen med det underbara garvet Anna-Karin Ahlqvist. Vi ska få se hur det såg ut när Anna-Karin fick reda på att hon har fått priset. Hej allihopa! Det är en stor ära och heder för mig att få den här otroligt fina utmärkelsen att vara årets förebild inom parasporten. Vi har så otroligt många fina förebilder inom just den svenska parasporten. Och att jag då fick den här utmärkelsen är stort för mig. Så jag säger stort tack och fortsätt inspirera, fortsätt idrotta.